Vi ska prata om akademisk litteracitet. Alltså hur svårt det kan vara för studenter att lära sig det sätt som man läser och skriver på vid universitetet. Med mig har jag Jeanna Wennerberg. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är lektor i svenska och vi har tillsammans läst en artikel. Artikeln heter Vetenskaplighet och anställningsbarhet om hur den akademiska skrivundervisningens paradox kan hanteras av Hans Strand. Vad handlar den här artikeln om, Jeanna? Den här artikeln handlar om hur komplext det akademiska skrivandet är. Vilka olika delkomponenter som ingår där. Och den handlar om hur man som universitetslärare kan arbeta för att stötta sina studenter så att de lär sig just det akademiska skrivandet. Man kan väl säga att jag tror att många lärare känner igen sig i den här osäkerheten. Hur ska man göra som lärare när man får studenter, kanske framförallt förstaårsstudenter, som verkar så ovana vid det sätt man skriver på eller till och med också att läsa kanske akademiska texter när de kommer. Och man undrar lite grann över sitt ansvar. Vad kan jag göra som lärare? Hur tänker du kring det? Ja, jag tänker att man kan göra ganska mycket. En del lärare säger, nej men jag kan inte för jag kan inte undervisa i svenska och det är det som krävs. Men jag tror att man kommer väldigt långt bara genom att bidra med det sätt man själv ser på texter och hur man läser texter och hur man kan skriva utifrån ett ämnesperspektiv. Och jag tror att om man inkluderar det i undervisningen så hjälper det väldigt många studenter. Jag tänkte att vi skulle kunna lyssna på några personer som har lite olika perspektiv på den här utmaningen. Framförallt kan man ju fundera över vad är det för utmaning som studenterna upplever och vad är det sen för utmaning som man ser som lärare. Men det finns ju också en hel del forskning på det här området så att vi har även intervjuat en forskare som har jobbat med de här frågorna. Så vi ska titta på det nu. Och när jag väl började så var det en stor... man blir nästan chockad för att det är så mycket nytt. För på gymnasiet skriver du mycket möjligen sammanfattningar, kanske mer av skönlitterära typen eller berättelser och det är en annan slags genre. Men det är det som jag upplevde att skriva små uppsatser som har en viss struktur som du måste följa och allt vad det innebär. Och det tog lång tid för mig att anamma. Utmaningen är ju framförallt att lära sig disciplinen, den disciplinnära kulturen. Vad vi vill att de ska kunna som historiker. Det är ju som att begära att någon ska kunna skriva texter inom något annat system. Det akademiska systemet är ju verkligen ett system av normer. Till exempel det politiska systemet. Om jag aldrig har varit förtroendevald eller någonting inom det systemet så kan inte jag skriva de texterna som finns där. Men här begär vi liksom att studenterna direkt nästan ska förstå hur våra texter ser ut fast de inte är en del av det akademiska systemet. Det här är ju väldigt intressant tycker jag. Dels studenten här, Elena, som berättar om den här nästan chocken som hon fick när hon kom till universitetet. Med sina erfarenheter från gymnasiet som tydligen var så väldigt olika. Det tänker jag att det är någonting som man som lärare kanske inte tänker på. Hur ska man hantera det, tänker du? Ja... Dels så tror jag att man måste inkludera studenterna lite mer i vad det är vi verkligen förväntar oss av dem. Det har ju länge varit så att man provar sig fram som student. Första tentan kanske inte går så bra, men efter 2-3 gånger så har man börjat få kläm på det. Och vi lämnar studenterna kanske lite åt sig själva att ta reda på hur de ska skriva. Men just att ge dem det här metaperspektivet, att förstå varför vi skriver och i vilket syfte och vilka är mottagarna och så vidare. Det kan göra att de blir medvetna mer om poängen med det och därför också utveckla strategier för att
skriva. Om man då tänker hur den här läraren, Paul, han pratar ju om att introducera studenterna i disciplinen. Så att från hans perspektiv så verkar ju utmaningen handla om en önskan att de här studenterna ska in i den här disciplinen. Men jag tänker att alla studenter ska ju kanske inte bli till exempel historiker. Och där kan det ju kanske bli en krock då. Om inte studenterna är inriktade på att bli just det som deras lärare är. Och det som då Mona här berättar om, att se det hela som att man är på i en helt ny genre, i ett helt nytt sammanhang, och överbygga det där. Det är ju viktigt att vara medveten om, men jag tänker samtidigt, hur hjälper det mig som lärare egentligen i min utmaning? Därför att jag kanske inte vet om var mina studenter ska hamna. Vad tänker du om det? Nej, vi vet inte var studenterna ska hamna. Majoriteten av dem stannar ju inte inom akademin, det vet vi. Men jag tror att det enda vi kan göra, vilket också den här artikeln av Hans Strand lyfter fram, är ju att introducera dem ordentligt till det skrivsystem som det akademiska skrivandet innebär. Och låta dem verkligen analysera den skrivsituationen och förstå vilka olika delkomponenter, vilka kunskapskomponenter som man måste ha kännedom om för att förstå hur texterna ska realiseras. Och tanken är ju då att om man lär sig det inom en verksamhet, ett metaperspektiv, att göra den här analysen innan, så kan man också överföra den arbetsmetoden när man kommer till en ny verksamhet. Ett nytt system att skriva inom, det vill säga den framtida professionen, som kan ju skilja sig åt väldigt mycket mellan olika studenter. Att man har med sig erfarenheten av att komma in i en skrivgemenskap, så att säga. Och då på det viset vara bättre rustad. Inte i att explicit kunna skriva i just det yrkeslivets olika genrer, men att vara beredd på att anta den utmaningen, att lära sig det, just för att man har fått så mycket övning i det inom det akademiska. Ja, just det. Mona Blåsjö, som vi hörde här innan, vi ska lyssna på henne igen. Hon har ju forskat också på just det här med hur lärare förhåller sig till akademisk litteracitet, eller det här, om vi ska kalla det, problemet som många ser det som. Det är så, olika ämnen har ju så olika sätt att tänka. Det vet vi inte riktigt, för vi är så inne i vårt eget ämne ofta. Men mellan olika akademiska discipliner så tar man fram kunskap på olika sätt, som man kan kalla ett sätt att tänka, och då blir det också ett sätt att skriva. Texterna ser väldigt olika ut faktiskt. Så det där upptäckte jag då i en undersökning att också lärarna var ganska omedvetna om. Alltså det här är det naturliga sättet att tänka och skriva, tycker ju vi och jag i mitt ämne. Det behövs liksom ett möte med något annat för att man ska få syn på det där. Jaha, de här delarna av en text är inte alltid med, till exempel. Det måste vi kanske uppmärksamma studenterna på. Eller vi skriver ofta vi i våra texter, var till exempel ett ämne som de var inte medvetna om det. Så att olika sätt att tänka, olika sätt att skriva finns verkligen. Och det kan ju bli problem för studenter som rör sig mellan ämnen och möter olika normer. Jag känner verkligen igen det här, för att jag har själv ett forskningssamarbete med en person från en helt annan disciplin. Jag jobbar ju inom pedagogik och min forskningskollega, han är från medicin. Och vi har ju naturligtvis helt olika sätt att tänka kring en artikel, och det är ju jättespännande när man skriver en artikel ihop och han kan säga, men varför har du skrivit så här? Och jag tycker att det här är väl det är så här man gör. Ja, precis. Och så i själva verket så, men han kan också komma in med inlägg som gör att jag blir mer medveten om kanske både styrkor och svagheter faktiskt i det sätt som vi gör det på i vanliga fall.
och förhoppningsvis bli lite kreativa. Jag tänker det är väl lite det som studenterna möter, men att skapa då de här mötena, de här interdisciplinära mötena eller mötena mellan olika sätt att tänka, det är kanske inte så himla enkelt, för det mesta så tror jag ändå att vi skriver ihop med personer som har samma sätt att tänka, eller? Ja, det gör vi nog, och den litteratur som studenterna möter är nog inom en och samma disciplin ganska ofta. Visst, de byter institution och liksom läser fler ämnen och kombinerar. Men som lärare så har man ju då, man kan ändå visa på så här skriver vi. Och det som Mona här är inne på är ju att lärare är ju inte heller medvetna om riktigt varför de skriver som de gör. Och om man tänker efter så har ju vi som har stannat kvar inom akademin lärt oss det här skrivandet under väldigt lång tid. Hela forskarutbildningen är ju en enda lång lärprocess för att skriva den här avhandlingen. Och så fort kan vi inte förvänta oss att studenterna lär sig det. Men att ha just såna här textsamtal, att tillsammans med studenterna faktiskt också diskutera texterna utifrån ett metaperspektiv, just vad är det för typ av text? Att läsa texterna inte bara för dess innehåll utan också analysera det som ett kommunikationsredskap. Just det, och där kommer vi då tillbaka till den här artikeln där den pekar på en modell som vi ska titta lite närmare på. Modellen är gjord av Anne Beaufort och den tar upp 5 olika kunskapsdimensioner. Kan du förklara för oss lite här, vad är det de handlar om? Det här är ett sätt att beskriva hur komplext det akademiska skrivandet är då i just det här fallet. Och man kan se att den här yttre ringen är diskursgemenskapskunskapen. Och den är som en övergripande nivå i den här modellen. Och i den så kan man ju skilja olika delkomponenter. Och diskursgemenskapskunskapen är mer än bara summan av de här 4 andra delkomponenterna. Men de här delkomponenterna, som ni ser, de här ringarna, de delvis överlappar varandra. De går in i varandra och det är inte jättetydligt alltid var skillnaderna går. Diskursgemenskapskunskapen, det handlar ju om att förstå i vilket sammanhang texten hör. Att förstå vilka är det som skapar texterna, vilka är det som använder texterna och hur. Skrivprocesskunskapen, det handlar om att förstå hur det mer hantverksmässiga skrivandet går till. Det vill säga att man kanske skriver på flera olika delar av texten samtidigt. Man skriver inte från början till slut. Det kan handla om att man skriver och lämnar ifrån sig utkast. Man får återkoppling på det och bearbetar efter den där återkopplingen. Och att man hela tiden måste revidera om det man har skrivit. Att man hela tiden redigerar i sin egen text. Ämneskunskapen är ju enkel att förstå. Man måste veta vad det är man skriver om, så att säga. Och till den domänen hör också det kritiska tänkandet och hur man formulerar problem och så vidare inom olika ämnen. Den retoriska kunskapen handlar om att förstå vem som är mottagare av texten och förstå i vilket syfte mottagarna läser texten och hur jag som skribent kan nå fram till att påverka läsaren på det sätt jag vill. Den sista delkomponenten är genrekunskap och det handlar ju om att mer traditionellt då, vad är det för funktion som jag använder när jag skriver. Det är olika ingående delar i till exempel en artikel, att jag diskuterar och att jag redogör och analyserar och så vidare. Så om jag förstår saken rätt så skulle man kunna egentligen analysera akademisk litteracitet i det egna sammanhanget och fundera över, okej, på vilket sätt stödjer vi studenterna när det gäller de här olika komponenterna? Är det rätt förstått? Ja, och att man problematiserar skrivandet så att man får insikt om att det är väldigt många olika delar som samspelar för att texterna ser ut som de gör. Att vi som universitetslärare, även om vi inte är medvetna om kanske att vi
gör den här analysen så har vi ändå gjort den mer eller mindre. Och att man behöver kännedom om de här delarna för att texten ska bli en sån text som accepteras i diskursgemenskapen. Okej. Vi ska höra lite också om några fler förslag på hur kan man ge stöd till studenter när det gäller den akademiska litteraciteten. Det akademiska skrivandet är ju väldigt viktigt just när det gäller examination, för det är ju nästan all examination är ju skriftlig, eller merparten. Så att man kan tänka nytt både inom det, att man skriver kanske andra genrer ibland. Ibland skriver man tillsammans, ibland skriver man ensam och så. Och andra former helt och hållet, att de kanske någon gång kan göra en podd eller en film eller någonting istället. Att man tänker nytt när det gäller det, framförallt kanske i början av en utbildning när studenterna har den största utmaningen med det här akademiska skrivandet. Och man på något sätt genom de här alternativa formerna kan få in vad de redan har med sig, vad de redan kan. De har ju väldigt mycket digital kompetens ofta idag, unga människor till exempel. Jag ger mer feedback helt enkelt, ge konstruktiv kritik och inte bara anmärka på om det var bra eller dåligt, utan utveckla det mer. Som student vill jag veta mer och hur jag kan förbättra mig. Ja, jag tycker det är jättebra förslag här som kommer både från Mona och Elena. De här konkreta exemplen av att faktiskt variera examinationsformer och använda sig av fler sätt att prata eller skriva eller skapa text än kanske de traditionella sätten är ju jättevärdefullt. Det som Elena tar upp, tänker jag, det är ju studenter vill alltid ha mer återkoppling. Men det som hon kanske är ute efter är ju det specifika återkopplingen. Ja, precis. Och jag tror att många studenter upplever det att den återkoppling de får ibland, har jag pratat med studenter om, att de får ibland kommentaren att ett avsnitt till exempel på en hemtent eller så, att den är bra. Det här stycket liksom, bra utropstecken. Men studenten själv kan inte riktigt identifiera varför det stycket är bättre än föregående stycke eller efterföljande stycke. Och kan alltså inte bara fortsätta applicera den skrivtekniken på kommande texter. Så att de behöver förstå varför är det bra. Och det kan bero på att man har utvecklat tankegångar, man har exemplifierat eller liknande. Men som student behöver man alltså få mer information kring just det. Jag tycker också det var intressant att Mona säger att man kan laborera med examinationsformerna. Och det är ju så att väldigt mycket av examinationsformerna är just i skriftlig form. Men en annan sak som man kan komplettera med är ju också att ge rikligt med tillfällen att träna innan det blir examination. Att faktiskt bygga upp undervisningen så att man får öva på det man förväntas bara kunna i den skriftliga examinationen senare. Jag tror vi ska avsluta och runda av lite här med att lyssna på Paul igen och höra vad han tänker att man kan göra som lärare. Jag försöker förstå mina egna begränsningar, tror jag. Förstå vad jag behöver lära mig för att komma vidare med studenternas utveckling. Titta på vad andra gör, vad forskningen gör, men också andra institutioner, både på universitet och det här universitetet och andra. Tala med studenterna, försök fånga upp deras kunskapsnivå. Vad är det de inte kan och varför? Hur ska jag lära dem det? Ja, han är ju inne på lite liknande saker som du säger. Och ja, för att sammanfatta den här diskussionen så kan man väl säga att det är 3 saker som är bra att hålla i minnet. Det ena är att när studenterna kommer så har de andra skriv- och läserfarenheter med sig, men kanske inte den akademiska. Och som lärare handlar det då om att ta vara på dem och samtidigt visa vad är det som krävs här på universitetet och modellera det egna tänkandet. Hur diskuterar man? Hur analyserar man? Och så vidare. Och den sista som handlar det här om att
ta ett metaperspektiv och möjliggöra för studenter att lära sig en ny genre, ett nytt sätt att läsa och skriva så att de blir utrustade med många olika sätt så att de när de kommer till sin framtida profession också har lättare att lära sig den. Tack så mycket. Tack.